stig av i en stad. Just idag mår jag bra. Jag har först fram och vagnat mig. Just idag i en stad. Just idag mår jag bra. Jag har tro på mig själv. På min sida. Jag har en natt som lägger på min bussen här dag. Och det är skönt att det är en del kommer. Now
sista hemmamatch. Hur var det att spela idag? Ja, det var underbart. Det känns som att jag vet inte om jag kan ta in allting just nu. Mycket känslor. Det är härligt. Jag har så mycket att tacka. Det är vi som ska tacka, Kalle. Jag tycker du står två rader med dina gamla spelarkamrater. 32 000 på läktarna som är här för din skull. Känns det? Helt underbart. Det känns som att jag har varit med på den här resan lång tid här nu och att jag slutar nu på topp med de här grabbarna här. Det kan inte bli bättre. Vi är fotboll och vill tacka från officiellt håll. Då har vi ordförande Rickard från Yxkull med vd Henrik Kildlund och sportchef Jesper Jansson. All världens glöd och kärlek för dig, Kalle, och din underbara familj. Det är 19 år sedan du valde oss. Och lika länge har du haft en speciell plats i våra hjärtan. Vi är så otroligt tacksamma. Tacksamma för allt du gett oss under de här åren. Dina fantastiska frisparkar, dina avgörande mål, ditt ledarskap och framförallt din gränslösa kärlek. Professionalitet och liv i laget.
all respekt för er. Och jag hoppas alla spelare och alla unga killar, tjejer runt omkring ser och noterar den professionaliteten. Som ytterligare ett tecken för vad Bajen och klubben känner för dig, så har vi nu beslutat att pensionera och freda ditt nummer, nummer 10.
finns. De har varit med mig hela resan. Mina barn, Leo, det är du som ska ta över pappas roll. Angelina, pappa älskar dig. Och självklart den tredje som är på väg. Jag vill tacka er än en gång för allt ni har gjort för mig. Tifo har fått idag. Det är det sjukaste jag har sett. Wow! Att ni har spenderat så många timmar på många tifo. Det är det här jag har sagt. Ni ska ha så jävla mycket beröm, alla ni här. Ni spenderar varenda krona på Hammarby för att titta på oss. För att se oss prestera. Och jag har alltid sagt det. Jag ska se till att jag gör allt vad jag kan varje gång jag har spelat för er. Såg jag någonting hos mina lagkamrater. De sa det till mig. Idag gör vi inte det för din skull. Jag är så jäkla stolt och glad att få ha varit med på den här resan. Tack för mig, jag älskar dig.